Jag får prata lite. Ja, Niklas Paulsen, min gamla plastunge. Ska med pistol idag. Han verkar ha lite tokigheter för sig också, så det kan också bli spännande ikväll. Ja, det är bra. Tror du vi kan få honom att smyga i vassen från Takukigård? Ja, jag ska få honom att klättra ett träd i natt. Fan vad gött, det gillar vi. Jajamän. Sen har han en sån jävla självlysande tröja också som ska... Han ska springa under på och så ser man bara det konstiga. Ja, alltså? Det märker vi ikväll. Ja, typ som de pillesnopparna som vi hade. Ja. De gillar en skarp, de vill ha någon man på förbjuden. Ja. Ja, vi får se om vi fångar några mårtar. Ja, nu återgår vi till fisket. Ja. Här har vi en rävarumpa. Så ser de ut. Jag ska bara göra en liten smörjning. Då var det dags igen och fånga lite mört, småmört. Kenny har gjort sig redo för det anfallet. Han rögar sin E6 som han laddar i USB. Kan även ladda den vanliga eluttaget. Jag har mört. Känner du dig taggad? Ja, nu kör vi. Nu kör vi, ja. Den är igång. Kameran blir ladd. 1, 2, 3. Fan vad är det grejen att man aldrig ramlat i. Snabbt! Få ner dem i spannen. De ligger överallt där. Hur går det, Kenny? Ja, jag ser. Kolla! De har fastnat i trasslet också. Nej, nu kommer de ut allihopa igen. Spännande där. Det var rätt svårt. Då fick han där, ja. Spännande. Han är igång igen. Ska vi se här. Oh, vad jag är sugen på detta igen. Kolla, kolla. En katt. Nej, det var en pjärn. Bra, ja då, Jocke. Vad händer nu? Vi är på väg till Ålamätet. Och vi har precis varit och fångat upp lite mörta och någon sarv. Stämmer bra. Det var lite svårfångat idag, men... Skannen som ger sig, vi fick upp vad vi skulle i alla fall. Ja, det gick snabbt ändå. Och jag ska se om jag hittar några maskar där framme hos när vi kommer fram. Jag vill ju ha en fin abbor. Annars har du väl lillmasken med dig själv? Ja, den ligger säkert för var. Ja, det är bra. Så vi får du se. Har du med en person till idag? Ja, det har vi ju. Har vi ju. Jag skulle säga om mig. Hallå Niklas. Hallå. Jaha. Ska du busa ikväll eller? Ja då. Klart jag ska. Ja, vad blir det för konstiga tricks du ska göra? Får ni ses igen. Ballongdansen, fågeldansen. Ulladansen. Ulladansen blir det. Det är alltid invägning på den. Ja, den ska vi köra idag. Där har jag här Joakim i närbild här nu. Ja, men vi återgår till bilfärden och så hörs vi sen. Tack och hej. Nu kör vi. Ja, hur många spö har vi ute då? Vi kör 5 idag. 5 idag? Idag ska vi ta... Fan vad du är lik John Karlberg. Ja, det var inget. 3 stycken klipper vi gör. Gör det? Ja, det är bra. Vad händer annars? Niklas åker i vattnet. Okej, okay. Kör vi på det. Ja. För helvete. Plockar du blodäglarna då? Va? Plockar du blodäglarna han kommer få på sig? Vi låter dem suga upp han. Ja. Schysst. Rasks. Blir inget va? Blir det i den här borre? Oj vad stor de var nu. Vad ska du göra med den nu? Oj oj oj. Men det var grann. Jag tror vi släpper i den igen va? Ja det gör vi. Jocke han har hugg här. Får vi se om det blir något. Lyft spöet. Den är nog förhandlar. Du håller den så inte den smakar fisk. Tabletten så. Ja, vi har varit på kast om nu.
Det är absolut det sista en mask där finns kvar. Det går inte att maska. Det går sådär, ja. Vi får se om bättre tider. Jajamän. Nilla, han har hängt upp sin jacka här. Han klär sig på den. Han tycker den är god. Nilla, han luktar gott, sa de. Pyttenutan. Självlysande jacka så allt som en slämboll sen. Fan vad älska grejerna då. Fan vad älska att de har lagt sig över kon när det skivar sprungit iväg. Titta, nu kommer nästa. Kommer nästa, nu ska den i mig. Ja, vad sa jag? Nu har han en fan den här. Nu ska han få den svart upp. Ja, ja. Kolla, kolla. Kommer nästa vagn. Ja, men vad helvete. Jag pissar på mig. Hur är den stången på? Nu tar vi kommer hit så får kusarna lite att göra. Ja. Och så är det nästa man. Eller nästa ko. Ja, men jag har rätt för den är en sån liten fjolla. På Kenny Karps. Ja, får vi se här om det är något. Den släppte. Ja, nej, det är där igen. Det får dra vidare. Ska vi se här, det är spännande, spännande. Det är som drar ett lina. Ja. Det var bra. Den är på en lina här bort. Tar du det? Han väntar, han väntar. På rätt tillfälle. Ja, nu går han ut. Vad har vi här? Ja, det är nog en abborre. Ja, det är en grannare abborre. Så står hon där, men ändå hyfsad. Ja, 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 ja. Den där var fin. Det är matafiske. Ja, ja. Kanske den vi ska grilla då. Till och med den lilla firan också kvar. Ja, den sparar. Det är bra. Grattis. Tack. Nu ska Niklas han klättra. Ser du först åt det här? Nej, de bör nu komma lite längre. Ja, ah, men de ser inte så friska ut de grenarna. Nej. Det går inte längre ut för fan. Slår din mor i armen. Ja, vi får se om du kommer ner längre då. Bara kallt, vad jobbigt att komma ner. Det är alltid lätt att komma upp. Ja, ja. Tyckte du filmat, Jocke? Jag har filmarna. Trampa så långt in på grenarna så närmar stammen du kan. Så gör jag. Vad fan kom ut här?
tur. Sen tar du tag i den där. Wihiu! Månen, den bländar. Det pinglar. Ja, då grillar vi lite abborre. Det ska bli gott. Det blir spännande. Ja, se hur det smakar. Tyvärr har vi ingen salt och peppar, men vi, det går ändå. Ja, för fan. Vi är vikingar. Ja, då grillar vi lite abborre här nu. Gott. Så, då är brasan tänd nu. Mysigt. Ja, nu känns det bra. Nu känns det bra, ja. Ja, ja, ja. Nu bara invänta hugen här. Ja. Nej, ja, jag tror det känns bra också idag. Det är lite kallare då, så... Det blåser inte, det känns... Ja, det smäller väl på. Det har du gjort varenda andra dag vi har varit här. Men det har inte blivit mer än lite öld. Så jag hoppas på att vi kan smälla 4-5 stycken idag. Ja, ja, vi får se vad som händer. Ja, det kommer att gå. Ja, det är himla fint här. Vattnet ligger helt stilla här. Och månen, det är fullmåne. Vi ska än en dag bevisa... att sägnen har fel.